Ja, då är FFTV i farten igen och nu har vi en spännande spelare. Namn? Mustafa. Ålder? 19 år. 19 år. Hur länge har du spelat i FF? Jag har spelat det andra säsongen som spelare. Men förra säsongen jag spelade bara två matcher. Två matcher. Vilka klubbar har du spelat i tidigare? Jag först började spela i Bure. Och sen spelade jag i Sonano. Och sen, ja, FF. Ja. Är du nöjd med säsongen hittills? Jajamän. Ja. Man kan säga att du är ordinarie. Ja. Tycker du att du har utvecklats mycket, eller? Ja, alltså den här säsongen jag har utvecklats jättemycket. Och jag är väldigt nöjd. Du är väldigt nöjd. Är det något speciellt som har hänt i ditt spel? Att du har utvecklats så mycket? Har du tränat bättre än tidigare, eller? Ja, alltså den här säsongen jag har tränat mycket. Och vi hade 4 träningar i veckan. Ja. Ja. Jag tycker jag har utvecklats bra. Ja. Är det någon del i spelet som du inte är nöjd med? Nej. Allting är bra. Ja. Hur är det att nicka och sådär, eller? Nicka, ja. Jag gjorde mål mot Pito. Ja, härligt. Ja. Ja, nu leder FF-serien och det är kvar, är det 5 omgångar, va? Ja. Hur ska det här gå? Ja. Om vi ska fortsätta spela bra som vi har gjort tills nu. Ja. Så jag tror att vi kommer att vinna serien. Du tror det? Ja. Ja, har du vunnit någon serie tidigare? Ja, jag spelade P15 med Bore. Ja. Och vi vann. Då vann jag. Du, och nu har vi Piteå på tisdag. Hur ser du på den matchen? Alltså, jag tycker att Piteå är ett av bästa lag i Division 2. Och det kommer att vara en jämnt och svårt match. Och en spännande match. Men jag tror att vi kommer att vinna, men synd att Radek är avstängd. Ja. Men vi har bra spelare på bänken som vill visa att de förtjänar ett start 11. Lycka till! Tack!